Hej och välkomna till provköket. Niklas, vad är det vi ska göra idag? Idag ska vi göra klassiska Wallenbergare. Det är på tiden. Mm. Niklas, välkommen tillbaka. Tack. Ja. Den här serien, den är ju i samarbete med Avanza. I botten, i beskrivningen här inunder, där finns det lite bra länkar. Dels till Niklas blogginlägg som har att göra med, vi rotar fram någonting just som har att göra med investmentbolag, för det ska vi prata lite idag. Men också för dig som vill börja spara på Avanza så finns det lite sagt, bra länkar. Kolla in dem. Och idag ska vi ju göra Wallenbergare. Och det här är ju så kul, för när vi pratade om så här... saker som är, man tror är svåra att göra, men som är ganska lätta att lyckas med när man väl får lite snitt på det. Va? Då var ju så här, då var ju du som bara, vi måste göra Wallenbergare. Här pratar vi en klassisk maträtt som alla älskar när man gör, men som också är kopplat till liksom en så stark svensk, ja, men som Investor då, som jättemånga svenskar äger. Mm. Investor är ett investmentbolag. Ja, Investor är ett investmentbolag och det är faktiskt den mest ägda aktien på vår plattform också. Vi har 200 000 avansianer som äger Investor. Men backar vi bak till IT-euforin så är det fortfarande väldigt många som har de här fossilerna från museerna, att man hade Ericsson eller Telia eller en kombination av de två. Det är väl det vanligaste finansiella sambohushållet fortfarande. Ja. Men hos oss är det Investor och det här är också så roligt för du säger att det är enkelt. Ja. Jag har försökt göra det här, jag misslyckas alltid. Jag har tittat på dig mycket under våren och blivit duktig i köket. Så att nu kommer jag ju få lära mig göra det här. För det här har så stark koppling till börsen, finanshistoria och jag är en aktienörd. Mm. Så att det här är liksom, det här är sista bocken i min någon form av bucket list. Det här, i köket. Och det här är ju så roligt, för jag menar, du har ju fått mig att bli liksom aktienördig. Du har ju stimulerat mitt intresse liksom. Och så jag menar, det finns mycket gemensamma nämnare mellan oss två. Och här om någonstans så möts ju de i en god lunch. På ett fantastiskt sätt. Verkligen. Och storyn bakom Wallenberg, det finns lite olika liksom, snack om vad det är som ligger bakom det. Att han beställde... Marcus Wallenberg beställde de här på sin favoritrestaurang i Stockholm och de skapade den här. Men det finns också någonting om att Marcus Wallenbergs fru, hennes pappa var kock och gjorde den här rätten som liksom en hyllning till sin dotter. Och jag känner så här, oavsett vilken story som är korrekt, det är fantastiskt att de har gjort det. Ja, eller, så borde du äta. Men du, jag tänker så här, du ska få göra de här idag. Ja. Ja, och grejen är att vad vi har gjort nu, det var förkokat potatis. Mm. För jag vill servera det här med potatismos, ärtor, brynt smör. Det här är också roligt. När jag drog igång fläkten här och du pratade om maskinen. Då sa du så här, det där är ju Electrolux. Mm. Det är ju Investor som har ett ägande i. Ja, ett stort ägande. Och det är också någonstans roligt för att liksom, världen är noterad och tar man på sig börsglasögon och tycker att det börjar vara lite roligt så ser man börsnoterade bolag överallt. Och det, liksom, det finns ju produkter och tjänster som vi älskar. Med dina barn spelar dataspel, det finns dataspelsbolag man kan äga på börsen. Electrolux, Electrolux Professional som har de här all utrustning till storkök etc. Så att när man börjar se att det här är produkter och tjänster som jag kanske älskar. Mm. Vissa kanske man älskar och andra tycker man bara är väldigt bra. Mm. Liksom. Men här kan man ju också bli ägare och följa med på resan. För man tycker att det här är bra. Mina vänner och bekanta tycker att det är bra. Jag har alltid använt de här produkterna. Men varför då inte följa med på resan och faktiskt bygga en ekonomisk trygghet över tid för att man har ett ägande i det man tycker har en bra framtid? Ja, men så där är ju liksom... jag menar, jag använder ju massa produkter. Och om jag skulle välja ut några aktier som jag tyckte var spännande så gjorde jag det i början. Då hade jag ju en Ericsson-telefon. Mm. Och klart, då köpte jag några Ericsson-aktier liksom. För det var ju en skitdålig affär för just då. Men, det finns de också. Ja, men jag menar, men och sen så liksom, jag har ju... Och Ericsson ingår i Investor också. Ja, du ser. Ja. Ja, alla investmentbolag, det blir som en korg med mängder med bolag. Och en del investmentbolag, de äger också onoterade bolag. Så till exempel vill du vara delägare i Voi eller Apotea eller sådana bolag. Det finns det investmentbolag som äger dem som är sin onoterade del. Ja, för det kan man väl säga. Apotea är ju ett bra exempel. Jag menar, våran storägare, huvudägare, Sven Hagströmer, äger ju investmentbolaget Creades. Just. Och de äger ju, jag tror att steken är väl 5% av Apotea. Så att de flesta bolagen är ju noterade. Det är klart, vi har 1000 bolag ungefär i Sverige som helhet. Vi har 387 bolag på Stockholmsbörsen, large, mid, small cap. Det här kanske blir lite terminologi, men alla listor... Det är därför du är här. Ja, alla listor runt 1000. Och jag menar, globalt i världen så finns det över 70 000 olika innehav. Då kan man tänka, nej men jag håller mig till Sverige, det andra är läskigt. Ja. Ja, men ta ett exempel, Spotify. Nu råkade Spotify hamna på Nyse, New York Stock Exchange, när man ser bilder när de står på ett handlargolv och sådär.
Det hade kanske inte varit lika läskigt att bli ägare i Investor om det var noterat i Sverige. Man använder produkten, tjänsten så att säga. Men det blir lite mer läskigt i USA. Fast egentligen inte. Och det finns fantastiska bolag överallt i världen. Men Sverige är 1% av ett världsindex. Mm. Så det är det jag menar med att våga se bortom världens gränser. Och att också tänka lite grann. Världen noterad. Och de här produkterna eller tjänsterna som jag gillar. Varför inte vara med på den resan? För man har känselsprötet. Ja. När man vet vad barnen håller på med. Vad de spelar och vad de tycker är intressant. Roblox, gamingbolag på väg till börsen nu. Mångas barn lirar där som galningar. När det här avsnittet släpps. Då tror jag faktiskt att de är noterade. Mm. Och det är lite intressant. Ja, precis. Vet du om en sak? Det här är så kul. Det här har vi ju dragits med nu i alla våra avsnitt vi har spelat in. Men jag gillar ju att prata, men du är väldigt duktig på att prata. Och jag menar, lyssnar man till exempel på din podcast, då tänker man så här, han kommer aldrig att klara sig under en timme. Nej, och jag är ju en pratkvarn. Ja, men det är bra. Det är ju intressant. Jag älskar ju det här, för jag bara står insuper. Men vi ska också börja med lite matlagning. Ja. Så här är en bunke. Ja. Ja, och den här är liksom, antingen ställer man en trasa under eller så är den lite så här gummerad så den står stilla. Mm. Då har vi i kalvfärsen, och det är ju ett kilo. Receptet, alla ingredienser i beskrivningen här under förstås. Så ha ner det i bunken. Ja. Och sen så har du i äggen. Och så rör du det så att du liksom blandar äggen med färsen. Mm. Och under tiden tänker jag att jag har i saltet. Ett bra knep när det kommer till alla former av så här färsmatlagningar. Mm. Det är att man tar fram en stekpanna och sen så innan man gör de här liksom skarpt. Då steker man en liten bit. Så typ om du gör köttbullar hemma. Mm. Då tar du lite av färsen och steker det. Bara för att känna om du har fått salt och allting sånt rätt. För det är inget roligt när det här är färdigt. Nej, när man inser och så får du salta det efterhand. Exakt. Och sen så har vi ungefär 1,5 tesked salt i det här. Mm. Vitpeppar är väldigt gott. Jag är fräck här och har i. Men använder man det för lite? För jag känner vitpeppar står i vissa recept ibland. Men jag har inte den här naturliga kopplingen till vitpeppar som jag har till svartpeppar. Nej. Man bara har i svartpeppar. Ja. Bara vana. Ja, visst. Men det är som ett... jag har gjort med 17 på. Ett med 17 på, jag ska trycka in så mycket så här sparreferenser som möjligt. Det är som ett bra månadssparande. Det ska bara finnas tillgängligt. Man ska inte behöva fundera på det. Det ska bara ske av sig självt. Så jag har alltid en svartpepparkvarn och en vitpepparkvarn står tillgängligt. Ja, för det kan man väl säga också. Jag menar, det här med ett månadssparande. Ja. Det kan man tycka, ja, men det låter klyschigt om man säger att man ska ha ett månadssparande. Och sådär, men det är verkligen en fantastisk ett sätt att spara långsiktigt. Det är för att under de senaste 2 årtiondena så har vi haft en IT-krasch under 947 dagar. Och en finanskris under 473 dagar. Och det är så... Det är så skönt. Hur kommer du ihåg alla sina siffror? Ja, förlåt. Ja, nej, men mitt liv kan jag säga i en börsgraf också. För jag vet vad jag gjorde när och var och hur. Bara genom att se hur börsen gick då. För att det är ju min livsstil. Men i Sverige så är vi jätteduktiga. Vi köper efter uppgång. När alla pratar aktier och alla tycker att man kan inte misslyckas. Man blir rik på aktier. Alla tjänar pengar. Och sen säljer vi efter nedgång. Mm. Så vi köper efter uppgång och vi säljer efter nedgång och repeat until broke, som man brukar skojsamt säga. Det är ju inte så roligt. Och det är där jag menar, har man ett månadssparande, då slipper man den psykologiska dimensionen att nu går allting ner, det gör ont i magen, jag borde sälja, jag skulle aldrig gett mig in på det här, det går inte att tjäna pengar på börsen, det är bara spel och dobbel, det är bara roulette. Det här ska jag inte hålla på med. Och sen så kommer man tillbaka när börsen är på nya höjder och igen. Toppat igen. Så du behöver inte ta det psykologiska beslutet att fortsätta köpa. Nej. Så därför tycker jag månadssparande är oerhört bra för de allra flesta. Som ni noterar nu så går jag i lite löpande med grädden här i. Så att vi hela tiden jobbar in det. Det är ju ett sätt att minska risken för att det spricker och du får en jämn fördelning på det. Jag tycker det här ser otroligt bra ut. Oh. Du är ju väldigt duktig. Vad bra, för det känns i armen ska jag märker det. Och det är imponerande att du lyckas prata under tiden som du håller på. Jo, men alltså, jag är ju sån där, jag har ju liksom, det här har vi pratat om, men jag har ju min tjänstepension hos er sedan ett bra tag. Mm. Och jag har mitt eget liksom privata sparande och så har jag barnens liksom sparande, där vi sätter av. Och där, jag ska bara skrapa av från den här, så vi får med allting. Men där är ju min tanke liksom att mitt liksom tjänstepensionssparande, det ska jag ju börja plocka ut om 20 år när jag går i pension. Jag menar alltså om det... Har jag bara en övertygelse om ett bolag? Ja, men som till exempel, jag har en post Creades, vilket är ganska roligt att du nämner det liksom. Ja, men då är, om den går ner 5% liksom en månad, ja men det spelar ingen roll så länge den på
10 år levererar. Och det är så man måste se på det. Ja, men det är verkligen så man måste se på det. Och börsen går upp och ner. Jag menar, en korrektion på börsen, det är en nedgång på minst 10% från topp till botten. Ja. Många får ont i magen då. Ja. Tittar vi från 84, så i 89% av fallerna så har vi fått en korrektion på börsen minst en gång om året. Ja. Så det är ju ungefär lika vanligt som att man fyller år. Ja, visst. Ja. Men man får ont i magen. Ja. Många får ont i magen. Mm. Men det är just det där, kom ihåg och fortsätt, för att i de allra flesta fallen så stiger faktiskt börsen, inte varje år, men de flesta åren stiger om man tittar historiskt under den perioden. Ja. Men sen kommer det stora nedgångar, så har IT-krasch och finanskris, och det har varit lite andra jobbiga perioder och Brexit. Men Brexit, då var vi tillbaka 2 veckor senare, det hade väl ingen kunnat tro. Nej. Och nu när vi spelar in det här, ja, så kommer vi ihåg coronakraschen. Ja. Vi var ner nästan 31% ja, på 18 dagar. Ja. Snabbaste kollapsen i världshistorien. Ja, det är helt sjukt. Och nu är vi tillbaka över det. Ja. Det var ganska snabbt som det passerade över de nivåerna. 18 dagars nedgång. Mm. Men du, det här ser ju svinbra ut. Vad är det du brukar misslyckas med när du gör det själv? Nej, men jag tror att jag brukar misslyckas med, dels så kanske jag hällde i grädden lite för fort så att den blir liksom lite för lös, så att man måste anpassa. För jag tänkte, det stod ju några recept och så skulle man ha så många deciliter och så kanske var det lite för mycket. Jag tittade liksom inte på hur det utvecklades utan jag körde all in. Ja. Och sen tror jag att jag gjorde dem lite för stora också. Att de blir lite så, lite för hög densitet om man så säger. Ja. Mm. För vi vill ju göra ganska stora, men vi vill inte göra löjligt stora. Nej. Tada! TV-mässigt, eller hur? Nu har jag provstekt lite färs. Mm. Nu är den här direkt ur stekpannan, så den är ju kanonvarm. Det här är jättegott. Det här är jättegott. Mm. Mm. Riktigt smart. Om jag skulle kunna göra hälften så gott som det här. Du har ju precis gjort det här. Ju. Mm. Men du känner att, jag tycker att det är lagom med salt. Det behövs ganska mycket salt. Men det var lagom med salt. Mm. Men det var också en väldigt mustig smörsmak. Mm. Men det är fettet i grädden. Det här var bara lite olja. Vi ska steka i smör sen förstås. Det ska vara ordentligt med smör. Alltså, jag märker inte ens skillnad på smör och olja, men det var väldigt gott. Men du, då tar vi och formar bullar utav de här. Och då har jag ställt fram en liten skål med lite kallt vatten. Ja. Så då bara fuktar du liksom dina händer. Mm. Så här. Perfekt, för annars så klibbar de ju fast. Och sen så tar du lite smet, så vi får liksom vad vi tycker är en lagom stor Wallenbergare. För jag sa ju att när jag misslyckas så gör jag för stor. Ja. Kan du säga stopp? Va? Du kan nog ta av, precis, något sånt där kanske. Ja. Alltså 2,5 gånger större brukar jag göra. Ja, det är så. Ja, men det där blir liksom en bra portion. Mm. Och sen så vill man ju ha dem någon centimeter, 1-2 centimeter tjocka, runda. Mm. Och så att nu har du gjort en fin bulle. Så då packar du den lite, och den liksom ganska, får vara ganska tuff, så att den blir som en, får se. Men kolla, det där ser bra ut. Och nu är det så här, 2 skolor, vissa vill ha med ströbröd runt och vissa vill inte ha det. Jag tycker att det är gott. Så lägg den i ströbrödet så vänder jag runt den här sen, titta. Det där är ju grymt. Och sen så gör du en till. Mm. Och sen när vi har gjort på hela smeten, då ska vi ju steka dem i smör. Så jag tänker, vi fixar klart dem så här, kolla. Hur fint de håller ihop. Underbart. Så här. Och så har vi av det överflödiga ströbrödet. Och sen så lägger jag dem här. Så kommer vi tillbaka när det är dags att steka dem med lite smör. Så, då är de redo. Kolla! Alltså jag känner mig så stolt. Du ska vara stolt. De här är ju grymma. Och de här två varit lite mindre. Det var bara för att vi delade upp smeten i 2 istället. Och nu tänker jag så här. Vi gör dem i 180 grader i ugnen efter att vi har stekt dem i smör runt om. Mm. Men misslyckas här. Mm. Alltså, det här är lite roligt, för mig så är det så här, köket, det är till för att misslyckas i. Mm. Man måste få testa sig fram, man måste fejla några gånger för att lära sig hur man gör det bra. Mm. Det behöver inte kosta så mycket. Misslyckas på börsen, då börjar det kosta pengar. Jag tycker att det där är en liksom bra poäng att göra faktiskt. För jag menar, jag kommer ihåg när mina småbröder intresserade sig för börsen och sen så ringde de till mig och sa, Niklas, nu har du gått ner här. Och sa, okej, men hur mycket har du gått ner då? Ja, 50 kronor. Och det är så att börja från början och gör misstagen från början när du kommer igång med sparande. För många tycker att det är lite läskigt, man vågar inte, man vet att det kanske kan gå fel och förlora pengar. Men börjar du spara en mindre slant som blir en stor slant över tid, lär pengen, för man kommer ju misstag. Men lär man sig av dem så blir det en lärpeng. Gör man om samma misstag gång på gång på gång, det är ju inte ett framgångsrecept. Men du frågade mig tidigare vad jag brukar misslyckas när jag gör Wallenbergarna. Ja. Och där vill jag bara koppla an på
coronakraschen, 18 dagar, 31% ner. Många av oss kanske kommer ihåg att börsen föll 58% under finanskrisen. Nej, jag tror inte att det är många av oss som kommer ihåg att börsen föll 58% under finanskrisen. Jag tror att det är många som kommer ihåg att börsen föll under finanskrisen. Och att det var, då var det ju inte en pandemi, utan då var det ju mera en, att man tänkte att nu spricker liksom hela det monetära systemet. Nu går det åt pipan. Liksom. Ja, och där var det, det var ju ett köpläge i en generation. För när det faller så där kraftigt, det, på det sättet man ska tänka, det är att tid och avkastning är de viktigaste faktorerna. Ja. Och är det så att man har kommit igång med sitt sparande, har lång tid på sig, det man kan göra när det faller så här kraftigt, det är bara att justera upp den framtida förmögenheten eller framtida ekonomiska tryggheten. Mm. Så jag vill bara påminna om 18 dagar ner. Nu 255 dagar efter 16 mars så är börsen upp över 50%. Mm. Jag brukar säga time in market, inte market timing och hoppa från tuva till tuva, utan vara exponerad mot börsen över tid. Och Charlie Munger som teamar ihop med Warren Buffett, som är en av vår tids största ikoner i finansvärden, som har lyckats jättebra under lång tid. Han har haft en hyfsad utveckling. Hans par Charlie Munger säger att en av de viktigaste egenskaperna, det är sitt fläsk. Ja. Så man kan tycka att det här är avancerat, man går till banken, man förstår inte tugget. Medan egentligen den största hemligheten är att hålla koll på kostnader och vara långsiktigt, spara löpande och stick inte huvudet i sanden när börsen faller. För när börsen faller mycket, det är där man liksom kan skörda sötman av sparande. För de bästa affärerna görs i de jävligaste av tider, och det är verkligen så. Men det här är så roligt. För att dels börja, nu har jag haft i, under tiden här som jag har haft en skön utläggning, så har jag haft i väldigt mycket smör och så har jag haft i lite rapsolja. Mm. Så nu lägger jag i de här i. Men det är en sån här grej som jag tänkte på, för att just när det kommer till liksom som ett tjänstepensionssparandet, då har ju jag liksom, jag har sagt, det ska jag inte använda på 20 år. Och grejen är den att nu hade jag här ganska nyligen i ett av de bolagen som jag har i min portfölj där, gick ner drastiskt. Det var liksom en, vad man kallar för en sektorrotation då, när folk var så här, men vi går ifrån de som har varit coronavinnare till de som har gått coronaförlorare. Men det företaget jag liksom tänker på, de kommer ju inte att sälja mindre. Det var bara det att folk sålde av, tog hem vinsterna och kursen gick ner. Perfekt tillfälle bara att köpa in lite mer. Vart är ju billigare? För jag tror ju fortfarande att om 20 år kommer det fortsättande vara marknadsledande. Och då vart det ju bara, ja. Ja, och jag tycker att det där är jättebra, för det finns fantastiska bolag på börsen som vi pratade om här tidigare också, där man gillar produkten eller tjänsten och tänker att jag älskar ju verkligen den här tjänsten eller produkten. Mina kompisar gör det också. Jag tror att de har en framtid. Men det blir också så att techbolagen i USA gick upp 17,3% om året under förra årtiondet. Det är ju sjukt mycket. Det är jättemycket. Man brukar säga att 7% om året, det är väl ungefär där vi ligger. Man vill inte sticka ut. Sen 1984 så har vi hamnat på 7,5% en gång. Så oftast i uppgång så brukar börsen i snitt stiga 23% under den här perioden. Och när den faller så har det fallit 18. Och det är ungefär där man landar någonstans, 7, 8, 9, 10%. Tar vi en 100-årsperiod så har Stockholmsbörsen gett 11,6% från 1900 till 2000. Och sen inflation. Din mormor och min mormor kanske inte betalar 110 spänn för en biobiljett. Och nu betalar ingen går på bio. Ja. Då har vi fått en uppgång på 7,6%. Men det är ändå värt att komma ihåg där att det här med 7 eller 10% man pratar om, så ser det inte ut. Utan det går upp och det går ner, och börsen är en drama queen. Men i snitt. Mm. Så man får inte vara rädd för svängningar heller. Och sektorrotationen som du pratar om. Sektorrotationen där, det är techbolagen, de är bra positionerade för framtiden. Det tror ju både du och jag på. Ja. Men har man sett vissa aktier pulveriserat? Pandox är ett hotellfastighetsbolag. Ja. De har Scandic som största operatör som driftar hotell. De äger fastigheterna, Scandic opererar hotellen. Föll 77,9% under coronakraschen. Och Anders Nissen sa till mig att han blev hotelldirektör vid 25 års ålder. Har varit vd för Pandox i 25 år hela perioden. Och alltså det bubblar. Så fort restriktionerna lättade lite grann så såg vi rejäl ökning av beläggningsgraden. Att folk bor på hotell. Och sen kom andra vågen. Och börsen behöver inte vara svårare än att gå till dig själv. Sitter du hemma och drömmer om vad du ska resa och vad du ska göra när det här är över? Ja, vi ser ju direkt den effekten. Och har en aktie blivit pulveriserad. Ja. Så någon som äger ett techbolag, då tänker de så här, okej, techbolagen har förmodligen en fantastisk framtid för sig. Men just nu, kortsiktigt, har en aktie pulveriserats, nu börjar det se ljusare ut. Nu har den en kortsiktig framtid. SAS steg, nu har det jobbigt flygbolagen, SAS steg väl 30%, Pandox steg 31%, kryssningsbolagen i USA 30-35%. Ja, men för att det är, ja, precis. Så att, och det är enorma, någonting har gått ner 50%, det är också värt att komma ihåg, då ska det stiga 100%. För att det ska komma tillbaka till gamla nivån. Ja, visst. Men sen är vi,
den mänskliga psykologin är ju också att om du tjänar 10 kronor så tänker du, ja, det var ju kul. Och om du förlorar 10 kronor, då gör det ont som du drar ut tånagel. Vi är liksom, ja. Du, nu ja. Är de här stekta på ena sidan. Mm. Ser att de börjar få lite färg? Ja. Ja, nu tog jag mig friheten och vände på dem jag, därför att du pratade. Jag bara pratade. Jag vågade inte riktigt avbryta. Men nu ska de ju brynas då på båda sidorna och då blir de lite fastare så här. Mm. Men istället för att låta dem gå klart i stekpannan så kommer jag ta fram en form och så kommer vi lägga i den där och så stoppar vi in dem i ugnen. Får de gå klart där inne, då riskerar man inte att de blir brända. Vi gör väl det här riktigt restaurangmässigt. Vi lägger dem på ett bläck så här. Mm. Kolla, stiligt. Det här är så bra för att det här ska vi äta till lunch nu. Perfekt, snyggt, snyggt, snyggt. Mycket handlar ju om storytelling nu för tiden, så nu har jag en fantastisk story att berätta för vänner och bekanta om också. Hur jag kunde bli så bra på att göra Wallenbergare, förhoppningsvis. Nu ska vi göra potatismoset. Mm. Så jag tänker att vi plockar undan lite disk och sen så plockar vi fram potatisen. Kommer vi tillbaka när det är redo. Du, potatismos. Är du bra på potatismos? Nej, men bättre ska jag bli idag. Jävla press du satte på mig. Men här har vi då förkokat potatis. Mm. Ja, så är den varm. Men då måste ju ha i någonting i den, va? Mm. Och då brukar jag gilla i grädde. Mm. För nu, de här är så smala med Wallenbergarna, så det funkar med lite grädde till. Så jag tänker att då ska vi ha i varm grädde. Det gör ju att potatismoset blir varmare och godare. Så ta den där grädden som jag lite påpassligt har hällt upp där borta och så häller du i någon deciliter eller två. Sådär, ja. Det är bättre för mycket än för lite när det kommer till allt som har med fett att göra. Du, jag häller av vattnet ifrån den här potatisen. Och sen så, nu... Kolla, så här va. Så behöver vi inte vara supernoggranna. Lite vätska kvar i, det gör ingenting. Mm. Och jag är ju sån här nu, jag gillar ju... Antingen ska man stöta den här med en stöt eller så tar man en gaffel. Eller, har du någon preferens när du brukar potatismos? Nej, men jag har köpt någon sån där stomp eller vad det nu kan tänkas heta. Men du har ju också delat de här potatisarna. Ja, precis. Hur stor är den skillnaden att koka dem som de är skalade kontra att man delar upp dem? Ja, det går snabbare. Ja, det var bara tidsaspekten i det här. Liksom. Tid är pengar. Sen ibland så vet jag att vissa människor... Tittar jag på Martina här bakom mig som vi har nyligen haft en diskussion. Nu ska jag hänga ut henne här. Martina, vi pratade om det. Hon har alltså hört talas om folk som använder elvisp. Visst var det så du formulerade dig? Ja, helt sjuk. Ja, visst är det helt sjuk. Men det gjorde jag förut innan jag förstod att det var fel. För att om du använder en elvisp eller en stavmixer när du gör ditt potatismos, då får du ju all den här stärkelsen här i. Det blir som tapetklister. Och det är då du får ett sånt klistrigt potatismos. Brukar du smaksätta ditt potatismos på något speciellt sätt? Har du några preferenser kring det? Så jag tror... Ja, dels brukar jag vilja salt och peppar. Men jag undrar om inte jag bara, för att jag har sett något recept, har den här vitpepparen som vi pratar om där. Ja, bra. Då kör vi lite vitpeppar. Vad brukar du ha? För jag tycker ju att det är väldigt gott med muskotnöt. Ja. Och det här är så roligt också, för när jag tog fram den här burken, du bara, ja vänta, Örtekram, det är ju Midsona-bolag. Ja. Och jag vet det, och jag har jobbat en del med Midsona Örtekram för flera år sedan. Och jag har varit helt kär i dem, jag tycker de gör så sjukt bra kryddor, det är så bra tryck i dem. Men Midsona är ju liksom en mataktie som under coronakrisen gick riktigt, riktigt bra. Ja, nej men exakt. Alltså, det finns jättemycket mataktier på börsen. Vi pratar om Electrolux, Electrolux Professionals. Vi har norska Orkla som äger Findus och Kalles Kaviar och Abba. Och både Svennes och Kalles Kaviar, de är ju kusiner för det samma bolag. Just och man det. Kanske inte visste att Volvo en gång i tiden, när det var konglomeratens tid på 70-80-talet, ägde Procordia som ägde Kalles Kaviar. Så man sålde Volvobilar och Kalles Kaviar. Man tänkte att de ena tar ut de andra när det blir sämre tider för bilar. Så det finns ju jättemånga mataktier på börsen. Och just det här tycker jag är jätteroligt. För jag hade vdn i min podd nu bara förra veckan. Och prata om den här trenden. De är ekologiska zon i Norden. De har konsoliderat marknaden. Att man har köpt upp en massa aktörer så att man blir stor. Nu gör de samma resa ut i Europa. Och det är ju en jättestor trend just med ekologiskt. Ja. Men förutom det så växer... Jag frågade, vad är det som växer allra snabbast? Ja. Det är växtbaserad, den växtbaserade revolutionen. Ja, herregud. Ja. Du, kolla här nu. Nu har vi haft i salt, vitpeppar, svartpeppar. Vi har haft i muskot. Jag har bara rört den här med en gaffel. Och du ser, jag vill ha lite klumpa kvar i. Jag tycker det är trevligt. Och sen så har vi haft ganska mycket varm grädde. Nu är ju den här en... Börjar ju gå från att vara ett mos till nästan vara ju puré. Smaka av en gång. Och så får du säga vad du tycker, om du vill ha mer salt, peppar. Jag ska smaka av det också.
Och jag känner också muskoten. Yes! Det är för att jag känner den smaken jag inte känner när jag är hemma. Man kan inte ha det. Ja, och muskot ska man vara lite försiktig med. För det är lätt att det kan bli för mycket, va? Och då tar den över. Den ska ligga så här som du känner, som de stuvade makaronerna. Att man bara, den anar den där i bakgrunden. Bra, då är den här redo. Jag kan tänka mig att Wallenbergarna börjar se klara ut där inne. Då har vi bara en sak, två saker kvar att göra. Vi ska steka... Ska vi inte alls göra. Vi ska koka lite. Martina sa att jag beter mig som att jag är lite nervös. Jag kanske är lite nervös. Jag är lite så här, lite starstruck här. I vanliga fall, då kokar jag upp vatten. Häller ärtorna i en bunke. Häller över det kokande vattnet. Låter dem stå någon minut. Sen häller jag av ärtorna. Sköljer dem hastigt under iskallt vatten. Då behåller de liksom sin form och sin spänst. Okej. Okay. Mm. Nej, men jag tycker att det här är superbra. För jag har min liksom bucket list nu som jag bockar av och tar med mig de här nuggets, de här små tipsen. Som jag, när jag är hemma, kan säga att det här har jag alltid vetat. Ja, så här har vi ju alltid gjort här. Och du, till Wallenbergare, då vill vi ha smör. Mycket smör. Mycket smör. Brynt eller skirat. Men poängen är att ett skirat smör, det är ju ett smält smör. Där man egentligen bara använder själva smörfettet. Jag tycker att brynt smör är Guds gåva till matlagningen. Så vi ska bryna smöret. Kolla, nu kokar ärtorna. Då häller jag av dem direkt. Tar vi fram ett litet... jag hade inget annat. Nu blir jag helt överdimensionerat. Durkslag så här. Häller vi av dem. Och så bara på med iskallt vatten. Så här. Och nu säger ju folk så här, men då kommer ärtorna bli alldeles kalla. Nej, för faro. De har så mycket värme inuti sig, va? Så, jag ska hämta någon skål så vi häller upp dem där i sen. Och sen så smälter vi smöret. Ja, men jag tänker att vi tar och städar av lite. Tar fram ett par tallrikar. Och sen så återkommer vi när smöret börjar närma sig bryning. Du, nu är smöret på 11 på en 14-gradig skala. Det är typ 5 på en 6-gradig skala. Se att det börjar skumma. Rör lite i botten hela tiden. Så att de här partiklarna som bildas inte läggs på botten och blir brända. Sen vill vi komma åt att det börjar dofta nötigt. Nu kommer smöret att börja strax skumma. Nu har det ett ganska grovt skum. Och snart kommer det bli nästan som ett mjölkskum. Då vet vi att vi börjar närma oss. Och sen så har jag tagit fram en ny kastrull. Och det är bara därför att om du bara tar av den här från pannan när det är klart. Då är ju kastrullen fortfarande varm. Då kommer smöret fortsätta att brynas och då blir det bränt. Ja. Just det. Så då häller vi över i en kall kastrull och då avstannar ju hela bryningsprocessen. Sen så har vi tagit ut Wallenbergarna ur ugnen. Och de ser ju... Alltså, du. Fy fara, vad bra de ser ut. Även man blir hungrig. Nu skojar att man blir hungrig. Oj. Och ser du nu? Nu ser du hur det börjar skumma. Nu vet vi att vi börjar närma oss. Och sen så kommer du känna en tydlig, nötig doft. Och du ser också att det börjar bli gyllene. Just det. Här kan man ta av det nu om man så önskar. Men vi vill ju ha det liksom brynt. Så ge det lite tid till... Vispar jag för mycket? Nej, jag tycker du har... Jag gillar också att du ser till att få med hela, även kanterna. Den där är ju smidig att jobba med just för att den har lite rum på kanterna. Okej, dofta. Rör lite snabbare i det. Ser att det börjar bli brunt i botten. Ja, ser att de här partiklarna börjar bli bruna. Kan du bara köra lite till? Vi ska inte överbryna det. Ja, kolla. Här blir ju så läckert. Ja. Här hade jag med gott samvete kunnat tagit av det. Behöver inte riska någonting. Okej, då tar vi fram ett par tallrikar. Badam! Så, vi ska väl ha oss varsin sån här. Så här. Så. Oj. Det ser väldigt gott ut. Och så där. Och sen så vill man ju ha lite mos här, va? Lägger vi det lite in till. Så där. Och sen... ska vi ha lite ärtor. Okej, nu måste vi prova det här. Fan, det är sjukt hur vi alltid pratar. Det här är den bästa Wallenbergaren jag någonsin har gjort. Bra! Du är på rätt spår. Herregud. Och den är så saftig. Lagom salt. Receptet till det här, det finns ju förstås i beskrivningen här inunder. Jag kommer ju behöva stå på löpande för jag ska äta Wallenbergare. Men du lär springa lite. För nästa gång du kommer tillbaka, då ska vi ta oss an någonting annat som många tror är svårt men som inte är så svårt. Då ska vi nämligen göra prinsesstårta. På tal om att springa på löpande. På tal om att springa på löpande, alltså verkligen. Glöm nu inte att kolla in länkarna i beskrivningen här inunder till Niklas blogg med massa bra läsvärt. Hur ofta uppdaterar du bloggen?
Vi försöker några gånger i veckan. Oj, jäsiken, det är så pass mycket. Ja, det är bra. Niklas podcast, som ni absolut måste följa. Det har jag gjort i... Ja, det är ju flera år. Okej, förlåt, sorry. Och om du är intresserad av att börja med ett bra sparande, då finns det förstås länk till Avanza i beskrivningen här under också. Tusen tack för idag. Kul att ha det här. Tusen tack för att jag fått vara här. Nu äter vi vidare. Nu äter vi vidare. Ha det gott. Hej då.